Svamp. En lektion i hur man hittar svamp. Här har vi varit ute och precis kommit hit och jag tänkte jag måste bara visa det här hur det kan se ut. Om man går i rätt skogar. Fortsätter väl här neråt, neröver. Ja, det är så här lite överallt i skogen. Oj, där var det några till. Och vad kännetecknar då sånt här? Ja, om ni tittar vilken typ av skog jag går i. Yes! Oj, titta här. Oj, oj, oj. Pelle! Är det likadant bort hos dig? Är det likadant bort hos dig? Ja, det här är helt sanslöst. Det är överallt. Titta här. Var är du någonstans? Ja, titta, det är svampar precis överallt. Hallå i skogen.